Nu får folkpartiledaren Jan Björklund konkurrens på utbildningsområdet. Centerpartiet lägger flera nya förslag på politik inför stämman i slutet av september. Och centerledaren Annie Lööf kommer i sitt sommartal att fokusera på utbildning och skola. Centerpartiet jobbar fram flera nya förslag inför stämman i höst. Kan du berätta vilka är era fokusområden nu? Ja, förutom det som har varit våra fokusområden och fortfarande är jobb i hela landet, miljö och klimat och förnybar energi, så lägger vi nu till också stark koppling till utbildning och skola. För att det är många som engagerar sig i detta, och ska vi få fler utkvalificerade medarbetare, ska vi klara av att skapa jobb till fler, så krävs det att vi gör om skolan och utbildningssystemet. Bland annat så vill ni ha ett basår till yrkeshögskolan. Varför då? Ja, vi behöver uppvärdera yrkesskicklighet, och vi behöver se till att näringslivet får de medarbetare och den kunskap som krävs. Dessutom så är väldigt många missnöjda med hur yrkesutbildningarna både på gymnasiet och yrkeshögskolan funkar. Därför vill vi införa ett basår på yrkeshögskolan likt man har på högskola och universitet, där man kan läsa upp sig. För det kan ju vara så att man är lite äldre när man vill gå en YH-utbildning och då inte har de rätta förutsättningarna. Så för att folk ska kunna jobba längre och byta jobb högre upp i åldrarna, men också om man har gått en teoretisk utbildning, så ska man ha möjligheten att kunna komplettera och gå in på YH genom ett basår. Statsministern Stefan Löfven la ju förslag på just yrkeshögskoleområdet under sitt sommartal nyligen. Han vill ha 2500 fler platser. Är det någonting som ni backar upp? Centerpartiet drev ju igenom nästan 10 000 fler platser under min tid som partiledare i regeringen. Och just att bygga ut yrkeshögskolan i hela landet är viktigt. Men det vi ser nu från det att den nya regeringen tog vid, det var att man har fokuserat de nya yrkeshögskoleutbildningarna närmare storstäder. Och det är ju helt fel. Centerpartiet vill att de ska finnas i hela landet. Jag har ingenting emot fler utbildningsplatser, men det vi idag går fram med, det handlar just om ett basår för att fler ska kunna ta del av detta och att det ska finnas i hela landet. Ni vill ju också upprätta någon sorts branschskolor. Vad är syftet med det? Ja, det här är en fråga som har diskuterats mycket i näringslivet den senaste tiden, för att man menar att yrkesutbildningarna på gymnasiet inte matchas med den specialistkunskap som krävs. Det vill säga, det finns ganska få utbildade medarbetare till slakterier eller billackering till exempel. Och att samla då alla yrkesutbildningar under ett och samma tak, så skulle det uppvärdera detta. Det skulle också möjliggöra för kommuner och regioner att kunna profilera sig på det här. Och man skulle få möjligheten att både som yrkeslärare kunna vidareutbilda sig i det här kunskapscentret, men också kunna gå vuxenutbildning, yrkeshögskoleutbildning, men också som student när man är 16 år gå en gymnasieutbildning på en branschskola. Och i vems regi skulle det ske då? Ja, det viktigaste för både eleven och för Centerpartiet handlar ju om att det leder till jobb. Och därför så måste skolan samverka med arbetsmarknaden och näringslivet. För att det här ska funka så måste näringslivet komma in från dag ett när man utformar dessa utbildningar. Så att det här är skolor som sker i samverkan mellan det offentliga och näringslivet. Vad blir då skillnaden mot de åtgärder som finns idag rent konkret? Ja, idag så finns det ju en kritik mot hur yrkesutbildningarna på gymnasiet fungerar. Många elever får inte praktik efter att man har gått 3 års teori på gymnasiet, och då får man inte sitt yrkesbevis. Många upplever också att man inte utbildas rätt, så när man står där med studentmössan i hand så saknar man den här kopplingen till arbetsmarknaden. Vi vill ta ett nytt grepp, vi vill forma om och lägga yrkesutbildningarna under ett och samma tak, döpa det till branschskolor, uppvärdera dessa, för att Sverige behöver fler yrkesskickliga medarbetare, och då kan man koppla in näringslivet på ett helt annat sätt. Centerpartiet vill också att Skolinspektionen ska omfördela sina resurser lite grann, var man lägger sitt krut. Kan du förklara vad ni menar? Ja, idag så finns det ju skolor, både friskolor och kommunala skolor, som inte håller måttet och som behöver både uppföljning, utvärdering och hjälp i att förbättra sitt kvalitetsarbete. Men idag lägger Skolinspektionen resurser utsmetat på alla skolor. Vi tycker att resurserna ska omfördelas så att de skolor som har störst svårigheter och störst utmaningar med att klara kvaliteten också ska ha mest ögon på sig, så att de får mest stöd och hjälp. Och det här gör ju att
vi kan säkerställa en likvärdig skola för alla. Vi slår vakt om valfriheten och att elever ska bestämma, men elever måste ha möjligheten att välja kvalitativa skolor som håller en likvärdig kvalitet i hela landet. Och som Moderaterna jobbar fram ny politik på skolutbildningsområdet, är det här en taktik som kommer att skrämma Jan Björklund, tror du? Elever behöver en likvärdig och högkvalitativ skola. Vi står inför jätteutmaningar för svensk skola men också för svensk näringsliv. Ska vi klara oss i den globala konkurrensen, ska vi minska arbetslösheten i vårt land, så krävs det att många partier fokuserar på att jobba fram en så bra skolpolitik som möjligt. Centerpartiets bidrag i detta handlar om utbildning till jobb, där vi fokuserar stenhårt på lärlingsutbildningar, förstärka yrkesutbildningarna, koppla skolan närmare arbetsmarknaden. Där behöver vi göra mycket. Kan man vänta sig fler förslag på området ifrån er framöver? Ja, under den kommande månaden så kommer Centerpartiet att presentera flera förslag för att tillsammans med jobb och företag, miljö och klimat, landsbygd, så är just utbildning till jobb någonting som vi kommer vara profilerade inom inför vår partistämma om en månad. Imorgon tisdag så står du i Hagaparken och håller ditt sommartal så här i slutet på augusti. Vad kommer du att fokusera på där? Jag kommer givetvis att göra min reflektion över hur sommaren har varit i svensk samhällsdebatt, men jag kommer också givetvis att lyfta fram viktiga förslag som Centerpartiet nu presenterar på miljöområdet, på jobbområdet. Men jag kommer också att presentera stora delar av vårt utbildningsprogram inför stämman.